jorden, mottar från solen. Strålningsintensiteten 1,4 kilowatt per meter två, per kvadratmeter. Avståndet mellan solen och jorden är 0,15 terameter. Beräkna solens totala strålningseffekt. Jorden mottar ju bara en liten del av solens totala strålning. Men här vet vi alltså att intensiteten från solen på det här avståndet då, om vi tänker oss en sfär som har den radien, det är på den distansen och på den ytan som vi får en intensitet på 1,4 kilowatt per kvadratmeter. Och här kan vi då ta fram solens totala strålningseffekt. Det måste ju helt enkelt vara den area som den här sfären runt solen utgör, gånger vad den har för intensitet då, per kvadrat. Så att då kan vi i A skriva, vi skriver så här, total mängd. Total effekt, total mängd på tänkt sfär. En sfär med radien 0,15 terameter. Det är ju då förstås arean på denna sfär gånger den uppgivna strålningsintensiteten. Strålningsintensitet. Och skriver här total effekt. Det kan vi då teckna som arean på en sfär som är 4 pi r kvadrat gånger den uppgivna intensiteten per kvadratmeter. Och vi sätter in här värdet på radien för att då få den yta vi betraktar. Radien var ju uppgiven till 0,15 terameter. Och det blir då, skriver vi så där, radien. Och den ska vi då kvadrera gånger intensiteten per areaenhet eller kvadratmeter. Och här får vi då 0,396 gånger 10 upphöjt till 27 watt. Och det där skriver vi då som 4,0. 10 upphöjt till 26 watt. Så där har vi solens totala strålningseffekt. I B så säger man att solens radie, bryter ner solen här, solens egen radie, den är 0,70 gigameter. Och med det givet så ska vi då beräkna solens emittans. Och
solens emittans. Helt enkelt watt per kvadrat när vi betraktar solen. Och återigen, vi får en radie och det ger en area då på solytan. Area på solytan. Här är återigen 4pi r kvadrat. Och här får vi då med det givna måttet 0,70 gånger giga 10 upp till 9 meter. Och den kvadreras då. Och då får vi arean på solen. Den måste vi ha för att kunna räkna ut emittansen. Och då får vi till 6,157 gånger 10 upp till 18 kvadratmeter som är solarean. Och emittansen då ifrån solen. Det kan vi då teckna som. Vi hade i A räknat ut den totala effekten i watt. Och den var ju då, vi tar det icke avrundade värdet och sätter in 3,96 gånger 10 upphöjt till 26 watt. Det var solens totala effekt. Men för att få emittansen så måste vi då dela den vad det blir per areaenhet. Och då sätter vi in den area vi hade här. Och vi hade då meter 2. Och då kommer emittansen ut där som 0,643 gånger 10 upp till 8 watt per kvadratmeter solyta. Och det där skriver vi lämpligen då som 64 megawatt per kvadratmeter solyta. I uppgiften C så vill man att vi beräknar solytans temperatur. Och då antar vi att solen kan betraktas som en svart kropp. Och då kan man alltså använda Stefan Boltzmanns lag här. Som såg ut så här, att emittansen från en svart kropp är proportionell mot temperaturen upphöjt till 4. Och den här proportionaliteten, sigma, det är alltså en konstant då. Och temperaturen uttrycker vi i absolut temperaturskalan Kelvin. Och temperaturen efterfrågas. Då får vi ju helt enkelt skriva om det här så att temperaturen ges av emittansen genom den här konstanten upphöjt till 1 genom 4. Och sätter vi in värden där på den emittans vi har räknat ut i föregående uppgift. Och den konstant och konstantens värde så får vi följande 64,3 gånger 10 upphöjt till 6 watt per meter 2 dividerat med
konstantens värde som är 5,67 gånger 10 upphöjt till minus 8. Och det där upphöjt till 0,25 1 genom 4. Och trycker ut den så får vi 5803,1 Kelvin. Och då skriver vi det som 5800 Kelvin grader. Och det är alltså solytans temperatur. Slutligen i uppgift D så frågar man: vid vilken våglängd har solstrålningen sin maximala intensitet? Vi får ju för varje strålande kropp en spektralfördelning, lite olika intensitet för olika våglängder. Och då kan vi med hjälp av den så kallade Wiens förskjutningslag lösa den uppgiften. Wiens förskjutningslag. Som för en given temperatur anger vilken som är den våglängd som strålar mest. Och den såg ut så här, våglängden den, med maximal intensitet gånger aktuell temperatur är alltid en konstant. Och nu hade vi ju i föregående uppgift tagit fram solens temperatur, den strålande kroppens temperatur. Så då har vi T given där, och konstanten i Wiens förskjutningslag är ju också given. Då kan vi ju direkt ta fram den våglängd i solens strålning som har maximal intensitet av hela solspektrat. Och vi sätter in värden där, och vi hade konstanten, hade värdet 2,90 gånger 10 upphöjt till minus 3 enhet Kelvin gånger meter. Och vi dividerar då med solens temperatur, och den hade vi ju räknat ut ovan. Och vi skriver in då det där värdet innan avrundning så att säga. Och det är ju Kelvin. Och då får vi ut sorten då här i meter. Och där får vi 0,499 gånger 10 upphöjt till minus 6 i meter. För solens mest intensiva våglängd med avseende på strålning. Och då skriver vi det där som istället 0,4